vet, under vattnet bor det också en figur som heter Näcken. Vi sjungen här utav Ove Törnqvist. De kallar mig för Näcken, jag smyger här i bäcken och vet ni vad jag väntar på? Det brukar komma flickor som stannar här och dricker och badar i denna å. De är så underbara, kurviga och sköna, dansar i det gröna. Vet ni vad de ber mig då? Jag vill att jag ska spela en snoa på min vena. Så sjunger vi sig som så att det är fint mellan mig och Sankt Per. Han har givit mig favören att fixa brudar till änglakören. Det är fint efter fint mellan mig och Sankte Per. Det är jag som är vid vören och det är han som får ovan där. Hösten skymmer solen, jag gnider på fiolen och kikar genom mitt buskage. Det kommer inga kunder och knyter något förbund. Här ikväll blir det inget gas. Jag sitter... Du, fortfarande är det så att dina låtar lever och är lika intressanta hela tiden. Folk vill lyssna på dem. Jaha, ja. Lyssnar du? Ja, jag gör det ofta. Finns det någon mer? Ja, oj, vi har 3-4 stycken här. I Uppsala på Stadsteatern så är det fortfarande så att där har de gjort en musikal med dina låtar. De har gjort musikal, de har plockat ut 35-36 låtar och svängt ihop en musikal. Inte ett ord, bara sånger. Jo, alltså ord till sångerna. Men inga repliker, så här är inget pratt. Nej, och det kanske inte behövs. Nej, det svänger till så att kajorna runt domkyrkan, de seglar nu över Stadsteatern istället. Och lyssnar. Ja, det är bättre än kyrktoppen tycker de. Ja. Nej, men de har utsålt även i höst, sägs det. Kul. Kul. Och sen har du gjort musik till en musikal om arbete. Arbetslöshet. Eller arbetslöshet, ja. De ringde till Florida och frågade om jag kunde skriva något roligt om arbetslösheten. Ja. Hur roligt ska det vara? Ja. Ja, men det blir kul också och det lär vara en bra revy. Men du ska väl fråga om jag har några anknytningar till Säffle. Ska du inte göra det? Nej, men jag har en kompis som har bott i Säffle och nu har gjort en liten limerick om honom. Det går inte att rimma på Säffle som du vet. Och det kunde inte min kompis heller. Jag hade en kompis i Säffle som gifte sig långt upp i Gäffle. Men han kom tillbaka och sa att han smakade på dummer och rakt inget träffle. Här är bra. Köper du det? Ja, köper det.